Läkarna avråder Linda Lindorff från att dansa. Trots det tänker hon genomföra sin samba under fredagens Let's Dance. och Därför tvingar nu produktionsbolaget henne att skriva på ett avtal där det tydligt framgår att det är hennes eget val att dansa. Anders Edholm är pressansvarig för Let's Dance och han vill inte kommentera hur avtalet med Linda Lindorff ser ut. Linda själv säger doktor Expressen att hennes sätesmuskler blöder men att hon i övrigt är jättestark och hon tänker bita ihop.